Ja, hon kom hem från sin semester och vi pratades vid. Hon har ett väldigt starkt behov av att prata om det här om tomt och pappa, så vi pratade. Och då säger hon att... Var det då de åt delar av en tant som heter Katrin? Ja, hon har ju tidigare berättat för mig, som jag upplever, att de har varit ute på Kallholmen eller... Ja, någonstans utanför stan i naturen, och att då la pappa och tomt henne. Ja, eller om hon säger Katrin, jag kommer inte ihåg. På grillen, samtidigt som de tar hammare och slår henne i tinningarna. Men Klara säger att det var bara tomt som gjorde det, det var inte pappa. Naturen, och hon säger att pappa och tomt la henne, eller la Katrin, eller jag kommer ihåg vad hon sa, på grillen. Och att de samtidigt då hade tagit en hammare och slagit tinningarna. Under det fortsatta förhöret berättar Katarina om häxkonster, svartmässor och hemliga sekter. Nu säger vidare att någon, och du vill inte tala om vem, men uppenbarligen någon typ av bekant till dig, har uttalat att han i sin tur, eller hon, har hört att Theo Hell är helgalen. Det är en läskig typ, och alla i kretsarna, och med det menas tjuv- och knarkkretsar, alla känner till att Theo Hell är gärningsmannen på vad som gäller mordet på Da Costa. Du har möjligen också hört att han handlade med kokain. Ja. Varför vill du inte tala om namnet på uppgiftslämnaren? Därför att jag tycker att det är ett svårt läge just nu. I början av 1987 tar polisen åter upp Da Costa-målet. De tre nya utredarna har ett enormt utredningsmaterial att läsa in. Polisen fortsätter samtalen med Katarina, som nu kan utredningens alla komplicerade detaljer bättre än utredarna. I början av oktober ska Johan förhöras på nytt. Han går till polishuset i Stockholm, där han anhålls av chefsåklagare Anders Helin. Misstankarna mot dig, Johan, är så starka att du lär aldrig komma ur det här. Även om 10 domstolar frikänner dig, ska du veta det. Ja, det är beklagligt. Ja, inte för mig, om du har den uppfattningen. Men det är väldigt, väldigt beklagligt för lilla Klara. Och framförallt för dig. Om någon hade sett Katrin Da Costa den 10:e, så hade du inte suttit här idag. Johan. Då hade du fortfarande gått i din vita rock och dina vita skor. Men jag tror att du kommer att få problem med det i framtiden. Med det ställningstagande du har. Jag har svarat så gott jag kunnat. Ja, då har inte jag mer att säga. Mm. Ja, Johan, jag kan bara upprepa vad jag sagt tidigare. Du har chansen nu. Ja, men det är inte mycket jag kan säga för det. Du kommer att bli sittande här ganska länge. Förlåt? Jag sa att du kommer att bli sittande här ganska länge. Var? I häktet. Alltså min san. Du är med 100% säkerhet bunden till styckningen av Katrin Da Costas kropp. Och eftersom du inte vill berätta någonting om det som är uppenbart, så är du också misstänkt för att ha mördat henne. Ja, jag har hört nu flera gånger. Ja, men fatta vad det innebär också. Ja, det har jag. Nu undrar jag. Du kommer med största sannolikhet bli åtalad för mord, Johan. Och envisas med att sitta och tiga och ge samma idiotsvar på frågorna i fortsättningen också. Finns det risk att du också blir dömd för mord? Alldeles oavsett om du blir dömd eller frikänd för det, så har du ingen liv att leva om du inte berättar sanningen. Du känner dig förmodligen vansinnigt överlägsen både Larsson och mig. Du är ju läkare, gubevars. Vi är bara några tarvliga polis och åklagare. Intellektuellt underlägsna dig. Men vi har varit med så pass länge så vi vet vad vi talar om, ser du. Jag tror inte att du någonsin kommer att kunna se någon annan människa i ögonen. Ingenting att säga vad du än påstår. Polisens försök att få Johan att bryta ihop och erkänna att han och Theo mördade och styckade Da Costa misslyckas.
Theo grips i sin bostad i Täby den 28 oktober strax före 9 på morgonen. Redan samma dag kan Expressen berätta om gripandet på bästa nyhetsplats med en stor bild på Theo när han förs in i en civil polisbil och körs till häktet. I samma nummer berättas för första gången om polisens huvudvittne, Klara. Nu exploderar det massmediala intresset. Kan en domstol i en mordrättegång ta hänsyn till en 4-årig flickas vittnesmål? Det är frågan sen Stockholms tingsrätt beslutade nu eftermiddags att häkta den 33-årige obducent som varit anhållen misstänkt för det så kallade styckmordet på Katrine da Costa sommaren 1984. Aldrig tidigare i svensk rättshistoria har en så ung flicka åberopats i ett så allvarligt brottmål. Och åklagaren i målet, chefsåklagare Anders Helin, han är mycket upprörd över att tidningen Expressen publicerat delar ur det sekretessbelagda förundersökningsprotokollet. Ja, för att tala ren svenska så tycker jag att det är för jävligt. Vi tryckte ju inte alls heller hela detta dokument, utan vi tryckte vissa delar av det. Vad tror du är de enskilda polisernas vinning då av att läcka ut det här? Pengar. Det är utomordentligt besvärande. Det är rent förkastligt för åklagarnas del och för brottsutredningens del. Det kan alltså störa utredningen och sådant. Det kan också skada enskilda människor gravt. Och det kan också verka menligt på förutsättningen för en kommande rättegång om det blir en sådan. Polisen är övertygad om att fotografier togs av styckningen och letar nu i lägenheter och bankfack. Man tror att bilderna givits till en pervers hemlig sekt i Stockholm. Fotohandlaren Arne Skröder ringer till polisen sedan han läst i tidningarna om jakten på bilderna. Skröder och hans fru Anita berättar följande historia. Några år tidigare kom en man in med en eller två filmrullar. Kunden ville ha bilderna framkallade samma dag. Bilderna var otäcka och föreställde en styckad människokropp. Parets berättelser är bara minnen från filmer som ska ha lämnats in några år tidigare. Några kopior eller negativ från de omtalade filmerna har aldrig redovisats. Under loppet av en månad hålls nu 3 vittneskonfrontationer med makarnas Kröder. Det första förhöret hålls den 4 november 1987. Theo har nummer 4. Är det någon som du känner igen som har varit i butiken? Som jag tycker jag känner igen utseendemässigt, ja. Mm. Vem, vilket nummer har den personen? 8. Nummer 8. Ja, han tycker jag känner igen. Ja. Ansiktet verkar bekant. Mm. Kan det vara vid det här tillfället? Men så här. 4:an tycker jag också jag känner igen. Jaha. 9:an också. Är det någon person med något nummer som kan hänföra till det här speciella tillfället som vi har talat om? Precis vid det tillfället kan jag svara på precis nu. Den mystiska kunden Anita Skröder såg var alltså nummer 8, nummer 9 och nummer 4. Förhöret med Anita Skröder upptas igen klockan 19.40 i konfrontationsrummet. Och Anita har en kommentar i efterhand. Ja, nummer 4. Nummer 4, säger du. Mm. Varför säger du 4? Verkar bekant från butiken. Verkar bekant från butiken. Mm. Men du är säker på att det är från butiken som du känner igen nummer 4? Ja, absolut.